Vad roligt, nu har vi fått leverans här från Golden Coast. Vi kikar vad det är. Yay! Titta! Alla små härliga ankor jag har beställt. De små härliga kom lite närmare. Kolla små söta som man kan ha i badet här nu. Spöken! Titta, häxor, små härliga ankor som kan simma runt i badet. Vad har vi mer för någonting? Massa härliga doftpåsar på spabadet. Wow, blanda dina favoritdofter. Äntligen vår storsäljare, va? Titta! Den är ju fantastisk! Pomegranate, äntligen hos oss igen! Jag ska tydligen ta bort den också. Ah, gud så härligt! Välkomna in i butiken! Vi är laddade inför höstlovet. Höstlovet är räddat!